Here we go, part 13. Sorry I didn't get this video out yesterday. I had a way busier day than I was anticipating, but first thing this morning, I'm getting up and getting it done. So remember, if you like the channel, want to support what we're doing over here, you could like, comment, subscribe, or join the Discord. I'll put the link in the description box down below. With all that being said, let's jump into it. Det hörs, men du börjar skjutas i fjärran och hör på det radio att de och de visste det och det händer. Du börjar bygga upp en viss förväntan att shit, snart är det vårt tur. Nu har det börjat, sen är det snart klart och sen är det Jägarprovet. Det är som på sätt och vis vårt slutmål under hela GU-året. Det är beryktat som den tuffaste utbildningen du kan göra. Baskerprovet är ett soldatprov där varje enskild prövas i de kunskaper som de har lärt sig hittills under grundutbildningen. Det innefattar allt från att kunna förflytta sig med ryggsäck till att skjuta och till andra soldatkunskaper. Efter genomfört baskerprov tilldelas rekryten den gröna basken med 3 kronor i baskermärket. Det är ju för rekryten inte klart exakt vad baskerprovet innebär. Det är ju en del i utmaningen. Ni ska hålla upp och visa 2 stycken tourniqueter. Mycket av baskerprovet är ju att det ska vara väldigt standardiserat. I stor helhet så ska det vara exakt samma packning. Och det gör att de måste ha ett ganska tuffa visitationer. De med all material till en viss byggnad. Och där går de och liksom känner efter allt du har. Och så får du packa ner det på kommando. 3 minuter, framåt. Det blir ju mycket effektivare när de lägger liksom ett tidsspann på det. Sätter alla igång direkt. Man är ganska sugen, för nu har man haft en 6 veckor lång befattningsutbildning som var ganska lugn. Det känns helt okej, alltså. Man fattar att det kommer bli jobbigt liksom. På väg ut någon. They've got to be nervous, right? They don't know what's coming. I mean, surely they have like a general idea, but like they don't know specifically what's coming. They're so far into it. They're so much closer to the end than they are the beginning. They've got this really big test to get their beret. God, I feel like I would be nervous. Ut någonstans nu. Vet inte riktigt vad. Vi blir utkörda med buss dit baskerprovet ska börja. Det är ungefär samma känsla som inför match. Att det var liksom, nu är det prime time på något sätt. Nu är man taggad. Jag vill bara köra igång, så att man kommer lite närmare. Alltså nu, förut då var jag typ livrädd för att det skulle vara jobbigt. Nu tycker jag det ska bli lite roligt. Ja. Först check, som ni har förstått. Sen kommer vi avmarschera näst sist. Vi går efter Erik. Trodde inte att vi skulle få någon mat nu. Tror nästan han skämtade när han sa det. God mat också. Så det är en stor grej under året är ju att genomföra den här utbildningskontrollen. Och då vill jag ju vara med och dela den upplevelsen. Så att det är nyttigt att vara med. Det blir säkert jobbigt. Okay, he looks like an old head. Who is he? What's his rank? Is he higher or lower than the lieutenant who's been going through with them? Ja, framåt. Lycka till, boys. Basically, they said that there was going to be, I forget what rank they said, but they said there was going to be like a big dog going with them. And I'm wondering if that's who it is or if it's somebody else. Framåt. Att starta basken är som att kyssa en tjej för första gången. Och bara pirr i magen. Det är inte alltid kul att gå ut och må dåligt, men någonstans här liksom, så finns det en viss charm med det. Så det är lite det man lockas lite efter. Vi vet ju att om... Their freaking attitude is like hilarious to me.
because they're all nervous. They all feel like it's gonna suck, but they're all kind of in a weird, funny, joking mood. I don't know, maybe it's because they know that they're about to get their beret, that they just have to, you know, put their head down and make it through this. But they all seem to be in kind of a hilarious mood. 2 dagar så står ju våra anhöriga här också och kommer möta upp oss. Marschrutinen är ju egentligen att man går i 50 minuter. Som har gått 5 kilometer. Därefter så gör du en vila på 10 minuter. Genomför vissa och särskilda åtgärder. Byta strumpor och dricka vatten. Här har vi gått hittills. Fram. Hit. Ja. Där. Marschfärdiga. Nej, vad heter det? Marschfärdiga, jo. Ja. Det går bra. Väldigt bra. Det är härligt. Nu går vi här i skogen. Snön har smält. Frigör de här ljuva doften från skogen. Som inte har funnits nu på ett tag. Än så länge så är det rätt så bekvämt. Njuter. Vädergudarna med oss även denna dag. Jo, men det är ju fan snart 3 timmar. Inte så att det är ont i fötterna, men man känner ju hela tiden i kroppen att det lastar i kung som fan. 35 kilo. Man börjar känna av. Jag är så orimligt här på basken. Gruppen verkar inte ha några känningar eller något sånt där. Alla ska in i mål. Ja, lång rast. Nu ska vi skriva in Ledet våra tidkort. Ja, 50 meter ner i den riktningen. Ja. Senast har ni åtgärder vid långrast. Utspisar en varm soppa. Ja, 45 minuter så står vi uppställda här igen. Framåt. Vid lång rast så förstärker man på först och främst. Bibehåller värmen som man har byggt upp nu under marschen. Oavsett om man ska ha en varm måltid så är det alltid bra med varmt vatten. Sparrissoppa, gud vad god de var. Oh ja, det här är fina grejer. Alltid ha en sån här i topplock. Lite skavsår här under stortån. Så det är förebyggande syfte för att better to be safe than sorry. Det funkar inte. Vi vet inte riktigt, men de har ju sagt att det kan tillkomma massa varningar och lite sånt där och straff. Men man vet inte. Brann fortfarande på handsken. Ja, det är ett jävla kol nu. Det är marschfärdiga. Ja, om bara någon minut alltså. Ja. Efter den långa lasten så känner man sig hyfsat bra i kroppen ändå när man väl går. Det är alltid skönt att ha någon framför sig som man knappar in på liksom. Jag hörde att du ska få känslan. Jo, kom igen där. Bara köpa på. Håll tempo nu. Kom igen nu, hela gruppen väntar på dig. Knäpp igen jäveln. Kanske andra gruppen som vi passerar. Det känns som man har tjänat en del. Men klart man blir lite trött nu när fjärde marschpasset absolut. Man hittar liksom en egen rutin och liksom hur man ska försöka få marschpassen och flytta på. Vid vissa minuter så sjunger man. Tänk om jag hade en sabel, tänk om jag hade en häst. Tänk om jag hade en sabel, tänk om jag hade en häst. Det är fan fint alltså. Norman, på med värmejacka. Norman? Ja, Ja, men gör det istället. Det blir bara sämre ut av att bli kall. jag mår dåligt. Men det är Lisa sen så kommer Norman igång. Ja. Jag känner mig bara svag. En nytt varje match. Då har vi 5-6. Ja. När det blir mörkt så blir man lätt komig. Jo då, det börjar väl sätta sig lite nu, den här marschen. Alltså, utvecklas till att vara en ledare är liksom svårt. Och det är liksom ingenting som man kan exakt sätta finger på. Det här är rätt. Skönt att jobba upp nu.
Du ska ju vara tuff men rättvis och du ska vara väldigt sträng, men du ska ändå vara den härliga och sköna typen som folk ändå vill vara och bli ledd utav. Det kommer ju komma väldigt pissiga uppgifter som folk kommer hata. Det är en sån stor balansgång där som man ska försöka lära sig. Och det är ju oerhört svårt. Nu kan vi gå hela den vägen om de ser att det uppförsbacken här. Den svarta vägen som går av där längs den blå linjen. Jag tror inte de har genat, jag tror att de kör längs den här, att de går. Men jag känner att jag har både på att svimma. Den väg. Det kommer lösa sig. Det kommer slå om och sen kommer det vara pigga. Nu snart så faller mörkret på. Jävlar nu. Men Norman, nu hinner du fatt. Pressa på, det är ungefär 10 minuter till. Provet ska du klara själv. Du ska klara det med din packning. Det är det som är Baskerprovet. Därför är det individuellt. Stannar vi nu så kommer det bli straffrundor och allt möjligt piss på det. Är minut kvar. Man vill ju att hela gruppen ska kunna klara den här marschen, och så genom hela Baskerprovet så var det ju inte på tal att någon gruppmedlem skulle låta någon annan ge upp. Norman? Ja. Vakna upp. Kom igen nu. Det kommer inte hjälpa att somna. Upp med dig. Här. Sätt dig lite på packningen. Spänn fast dig på packningen. Spänner du fast dig. Jag fick en sjukdipp efter ett tag. Ja, blodsockerdipp. Alltså det var hemskt. Jag har aldrig mått så dåligt. Ja, Beret. 1, 2, 3. Kör vi. Vapen. Framåt. Jag tänkte inte bryta, men det kändes som att om det ska vara så här så kommer det ju... Alltså... Ja. Nej, jag mår så jävla dåligt alltså. Men det är bättre nu. Jag vet nu då, va? Ja, tack. Ja. Fint du. Tufft alltså. Ja. Men jag ska fan klara det här alltså. Ja. Ryktet säger ju att det är 2,5 till 3 marschpass kvar till slut. Men det är ju ett jäkla berg, så det blir ju en sådär kul att avsluta den här marschen på. Ja, så vi marschade på. Jävla snäll. Och näst sista gruppen som startade, tror jag. Det var ju snö, så det var ju inte så väldigt svårt att orientera sig. Du hade ju ett stort spår då som du bara kunde följa, och den sista femtedelen så stack vi helt plötsligt om en grupp där, vilket visade sig vara den första gruppen. Så det slutade med att helt plötsligt är det vi som skulle spåra upp snön där och orientera oss i de här snöiga terrängen där man inte ens såg vägen. Så man hade lite förståelse för att det kanske gick lite sakta där framme när man väl kom fram dit. Nu är vi jättetacksamma. Nu får vi en ny spårpatrull också. Det är fint. Som lite månsken och stjärnklart. En trevlig kväll. Det är så jävla underbart. Hård mark. Det är få förunnat. Just nu är det ett vägval. Höger eller vänster? Bra fråga. Det får bussen där bak med stora kartan svar på. Jag vill bara ta det. Det finns övning så det räcker gott och väl. Lite vila nu när man står. Hej! De är ju mina. Hur mår du? Som jag ser ut. Jag höll på att dö. Jag garanterar på sämre än dig. Aj, jag har så satans jävla ont i foten alltså. Jag har sett saker de har. Ja, det skulle det för sig kunna vara. Det är den där logiska liksom. Ja, nu är man ganska sliten måste jag säga. Det är väl 8:e marschpasset, tror jag. Jag är inte riktigt säker. 8 eller 9:e. Och det är mörkt och man är rätt komen nu alltså. Jag tycker vi kör på den här. Vi hoppas att det är rätt väg. Nej, men det ser ut att vara rätt. Så det kör vi på, absolut. Och så fett jävla berg. Ja, bufféaktigt.
Ja, men riktigt gött. Kortast. Man, I was worried about her for a little bit. She was struggling. I didn't know if she was going to make it through that. She seems like she's doing better now. Ja, vi måste ha den här tiden nu. Nej, måste vi ligga först. Kämpa på oss. Vi ligger fan först nu. 3:10. 3:10 gott. Ja, det var bra. Vet ni att ni missade tiden? Marschfärdiga. Ja. Olsson? Marschfärdiga. Ja, jag skyndar. Ja. Nu är det bara att hänga på dem. Nu har vi Edvansson framför. Nu bara köpa efter. Vi behöver inte kolla kartan. Jag tror inte alls mycket kvar. Ja, framåt. Sista marschdelen skulle vi upp för ett berg då. Att gå upp för det här berget är nog ett starkt ord. Jag skulle snarare säga det som att kravla upp för berget. Nej. Mycket bra tempo. Ja. Allt vi har tappat. Vad händer? Folk ska låta på eget steg. Åh, där. Vad händer? Jag har krampa. Jag kan gå igen, det är inget problem. Ja, då kör vi. Jag ska inte säkert. Det är bättre bara... Vi behöver hjälp upp. Snina. Krappiga. Hjälp mig. Du måste... God, cramps are the worst. They're trying to get up this mountain and his leg feels like it's literally about to like contract in on itself. I don't know how he's going to get up because I feel like every time he tries to stand, he's gonna put pressure on that muscle and it's gonna immediately start to contract again. Upp på raka ben och börja gå. Du måste dra ut det där. Ja. Nej, böj inte då för helvete. Jag har dem raka snälla. Nej, men du... Jag har dem raka. Okej, det är Lyfter du ryggsäcken där bak? Ja. 1, 2, 3. Vad skönt. Oh, there you go. Pift. Fan. Vi kollar bak, vi är helt ensamma mer eller mindre. Har vi inte fått rast nu eller för fan? Jag tänker shit, är vi rätt alltså? Det här kan inte stämma. Är det här eller? Ja, här ska det vara. Och bara, här är inte en kotte. Vi gick ju totalt fel. Det är mörkt och det är tyst och det är ingen väg alls. Tänk, alltså, hur tänkte vi här alltså? Vad alltså? Det här är alltså toppen liksom. Nej, det är inte. Det här ju? Nej. Jag lovar det här är inte. Ja, men vart ska vi då? Toppen ligger dit. Det var väldigt känslomässigt. Jag tror inte det var en allvar, men kommer vad vi var. Det grinade på varandra hela. Det var lite så här käbbigt liksom. Nej. Jo, helt hundra. Nej. Helt. Ja, okej. Backen, som vi följer den här vägen rakt fram bara. Så kommer vi till toppen, för där är vi nu. Backen på. Ja, något av en omväg till toppen. Det var ju i princip ett helt marschpass extra för att ta sig upp för berget än de som gick rakt upp där man skulle gå upp. Jo då. Det är fel sista biten va? Bara borta i snöduvan. Inte gå i mixen här bara. Det är mycket folk här. Ja. Framåt. Man slutar tänka någonstans efter typ 2,5 mil. Man bara går man. Ska vi packa om till uppdragssäck för att kunna lösa andra uppgifter. Sen ska vi marscha vidare en bra bit. När det blir That looks awesome. ljust igen så vet man, men det är inte så jättelångt kvar. Men på något sätt så är det skönt för att man betar ju av timmar efter timmar. Det börjar bli väldigt trött. Ställ upp nu, kom igen. Vad bra. Kötta på här. Det känns sådär nu med tanke på att varenda strumpa du har i din ryggsäck är totaldöd. Det var 2 timmar liksom som bara... Det såg jävligt dåligt ut. Och sen var det bara ett kick där någonstans som du liksom... Då var det samma gamla vanliga röst. Nu kör vi Filip Bertil bara! Ja! Det där gillar jag att höra. She really did. That's what I was saying. She looked really bad. And I didn't think she was going to make it. And then, yeah, she just kind of came around. I guess the feeling just passed.
Jag kvar, så det är skönt. Nu kör vi. Nästa moment, tourniquet på. Man ska sätta en tourniquet, vilket är en blodstoppande linda kan man säga. Klarar man inte det på 45 sekunder får man en straffrunda. Då springer man ut kanske 200 meter ut på åkern. Så springer man tillbaka igen. Och sen får man 2 försök till. Tourniquet så att kan gå. Då kan 53. Bra jobbat. Godkänd, du kan låsa på det. Nästa moment, ihop och isär med vapnet. Det händer att soldaten får eldavbrott i sitt vapen och måste kunna ta isär det och åtgärda felet och sen sätta ihop det på mycket kort tid. Och det här bör soldaten kunna klara av även när han har ett lågt stridsvärde. Du är trött kanske? Yeah, see, this is when they were doing this, I don't know what was that, the second episode. And I was like, yeah, this is going to suck. And if you haven't done this before, it's literally going to feel like you're trying to do algebra for the first time. Like, you won't know where to pull things, push things. You won't know where anything comes apart. But once you do it, and obviously that's why they make them do it over and over and over and over. Because then you can be tired, you can be cold, but it's almost like habit in your brain. It's like driving a car. You've done it so many times that your brain will just walk you through it without really having to think about it. Tidskrav 40 sekunder. Sätt ihop! Allting var på tid. Och om du inte klarade tiden, då fick du en straffrunda. Att slippa springa en straffrunda nu, det hjälper moralen, det höjer moralen så högt. Underkänd, godkänd, godkänd. Där finns det också ett rullflak med stridsvagnsminer. Och där kommer nästa momentövningsledare att möta upp er. Och sen så marschade vi med minor i uppdragssäcken. Man går ju som en liksom krökt häst, jag måste säga. Då kan jag sacka efter nu, kom igen, ni är så nära nu. Använd vad allt ni har i benen. Följ ledet, häng med, kom igen. Ge vad allt du har. Vår nästa moment, det var att vi skulle bära minor. Bära minor en viss sträcka på en viss tid. You know what I've noticed? We have a very different way of talking to each other. And it's not just this, but for something like that, he's obviously yelling, he's trying to get his point across, but he's really being generally nice, saying like, we are almost to the end, you can't stop, we're too close for you to stop or fall behind here. That is not the way that would be communicated by the majority of people here in the States. There would be, even if you were saying the same thing, it would sound a lot more harsh here. But the thing is, if you were on the receiving end of it, you wouldn't really receive it as a lot more harsh, because I guess it's just a language thing or a culture thing. But there would definitely be some cuss words in the don't fall behind, we're too close, like that sort of thing. But I feel like it would be taken pretty much the same way. That's just something that I've noticed. The different way that you know, the Swedes, at least in this video, talk to each other. Det är inte över än. Fan. Och där ska vi gräva ner minorna och maskera dem. Återigen på en viss tid. Om du inte klarar tiden får du en straffrunda. Då har vi ett skjutmoment. Och att ha ett skjutmoment nu är lite galet. Ja, det var ju roligare igår liksom. Jag suger väl lite mer om jag ska vara helt ärlig. Så det är det de bara fokus på nu. Det är ju Basker. Sen marschade vi till Jägarsoldat där vi grävde värn. Alltså man får ju ta i för att slippa straffrunda och göra om det. Det blir ännu jobbigare. Där är det ganska bra sand. Här är sten. Men det är bara att köra.
ska ju vara så djupt att man kan stå i det. Alltså jag tänkte såhär, nu kommer vi få springa en och annan straffrunda liksom. För att vi kommer aldrig hinna det. Men sen så när vi kom under kärlet så var det ju sand. En paus. Det går bra men det är fan jobbigt. Hela jävla kroppen är ihop. Sätt eldställningar, övriga ställer upp bakom respektive värn. Och jag är ju ganska kort så att det var ju perfekt. För då kunde jag stå i det värnet så jag behövde inte gräva så jättelångt. Skydd. Skydd. Samtliga godkända på den här stationen. I'm telling you, I didn't know. I couldn't get a read on the lieutenant. For the first, 10 episodes, I couldn't get a read on him. I love him now. He might be my favorite character in this whole thing, is the lieutenant who has led this whole thing. Så stod vi där och hackade och bara... Båda visste att det kommer aldrig gå. Det löste sig. När vi var klara med det så var det språngmarsch. Snart är hemma. Springa hemåt mot borgen, då mådde jag inte bra. That's a big bastard over there on the left. Och så när vi tror vi springer mål så är det inte mål. Utan vi springer fram till ett hinder på hinderbanan. Ja, nu ska ni utföra hinderbanan på en utsatt tid. Ni får vila 5 minuter och så ska ni starta. Jag har ju nyss sprungit 5 kilometer. Detta är ett gruppmoment. Hela gruppen ska över samtliga hinder. Och den vitala energin du har i gruppen nu, hos samtliga individer, den måste vi sprida till alla som har det tyngre. Mellan varje hinder måste vi handen fram, hjälpa dem upp. Det hjälper inte att en har massa överskottsenergi och en är långt under medel liksom. Ja, hjälps åt över väggarna nu. Över folket nu. Kom igen nu. Mycket bra sagt det då. Genomföra stridsridbanan var det jobbigaste någonsin, för då gör du alltid med utrustning på det så allting blir mycket tyngre. Så trött innan och då måste du liksom hitta de sista krafterna som finns. Så kom ihåg det att första hindret är att du ska dra dig själv över en liten sjö på rep. Det är rätt lurigt för att upp för repet är ganska slakt. Men också dina armar bara skriker liksom. Alltså det var jobbigt redan när jag började. Då var jag slut. Kom igen nu! Vanligtvis när du gör rephindret så klättrar du på ovansidan av repet. Och det var egentligen det som gjorde att det första hindret tog all kraften från det. Efter det hindret så hade jag ingen armstyrka kvar. Hjälp varandra! Tryck på! Alla resterande hinder blir ju 10 gånger svårare än vad de egentligen brukar vara. Kom igen! Det var verkligen gruppinsats. Det var bara så här, vi ska över. Snyggt! Kom igen Edal fram till Karlsson! Lyckas snyggt! Alla bara driver på varandra, det är bara konstanta skrik och gång. Du har befäl som skriker på dig bredvid, så att du är liksom mitt i den här euforin på något sätt. Hur de försöker liksom pusha upp en för varje hinder och aldrig vill låta en ge upp. Det är en mäktig känsla. Alla bara skrek. This is cool though because they're not being screamed at like they're doing something wrong. It's encouragement. And it's kind of they're almost like building an atmosphere. And then them being helpful. Not the guys running the course. The recruits that are going through it are all helping each other, which that's actually really interesting because I was wondering when I saw the initial wall just a second ago, how the hell the couple of smaller guys were going to get over and the girl were going to get over it. They had the dude on his hands and knees that were letting them use their back, and then they had people that were pushing them, pulling them, like helping them get through. So this is cool. It's obviously an individual thing. This whole thing has been an individual thing to a large extent. But the group is doing really well at
making sure and almost like dragging somebody to the end if they have to. Like doing everything they can to get everybody through. Och det var sjukt känslan för gruppen. Alltså du får ju konstant adrenalinkick, men det var inte så jättelänge. Utan de går över ganska fort, för att när maxpulsen går upp så kommer du bli liksom konstant på mig över hur jobbigt det är. Kom ihåg att vi ska ta det över en stor vägg. Så då är det bara att rep pengarna så du ska dra det själv upp. Och kom ihåg att jag får hjälp de första meterna. Sen så har jag kanske de sista 2 meterna kvar. Och jag känner bara, då står jag med fötterna mot väggen och din rygg. Du hänger liksom lodrat ut från väggen ungefär. Och kom ihåg att jag får sån jäkla mjölksyra i armarna och känner att alltså, jag kommer inte upp härifrån. Hur satan ska det gå alltså? Det är tur att vi har Edal. Alltså, verkligen. Is that big bastard? He's been an animal. That guy that it just showed, that he's a big old boy. Det var liksom en utmaning. Men det är också rätt gött, för då känns det mycket godare att få basket. Då känns det som att verkligen förtjänat det på riktigt. Kom igen nu, kom igen! Kämpa på! Kom igen nu! Bravo! Sista hindret! Ja, och jag tappade liksom greppet. Jag hade ingen kraft i mina armar. Alltså 0. Fingrar släppte liksom. Jag tappade greppet. Så jag hängde där upp och ner. Och kunde inte göra någonting. Öppna. Bra, lås dig fast bara. Kom igen då! Kom igen! Kom upp med dem! Kom upp! 30 sekunder kvar! 30 sekunder på tiden! God, this is intense. 20 sekunder kvar! Ja. Kom on. Ja. Du med? Ja. Ja. Jag vet inte fan vad det går. Dang, all right. So that was part 13. I feel like, so we saw that big dude for the small wall, for the big wall, for what was it? The thing they were crawling under. He was going last, pushing people, like basically doing everything that he could from the back to get everybody moving and going forward. That would just be super helpful. And you know he's tired. Like, you know that he's struggling to get through it just like everybody else is. But dang, that would be helpful. Great episode. Rangers number 13. I'm going to get to number 14 as quickly as I can. Man. Sorry, I've got all that stuff going through my head. I'm just trying to, I'm trying to think through it all. Was that the very end? If they got there in time, is that the end of their of that part of the thing? Geez. Great episode. God, I love this series. All right, so that was part 13. As always, like, comment, subscribe. Help me keep building the channel over here. And I'll see you all next time.